Och nu är matchen igång och det är Roddar som spelar ut till Lennartsson, en av flera nyförvärv i Hammarby. Och så är det Oramora igen. Ökvist. Bra inlägg. Ja, det är jättebra. Nick i ribban och det är retur och den hamnar hos målvakten Ekstrand. Bra Hammarby anfall. Blackstabba där också. Från Hammarby. Det är Lassas med skottmöjlighet. Lassas skjuter och Tammenen, landsman innan, räddar. Ja, det är bra skott ifrån Menea Lassas. Ja, det där är bra ifrån Valotto. Tillbaka ifrån Gösendal. Valotto lurar bort. Tid att motta inlägget. Det är bra. Oj, vilken räddning. Ja, det är bra spel Hammarby. Och det är så nära att man kan ta ledningen via nummer 41, Julia Blackstad. Fortsätter väldigt bra spel. Väggspel är ett sätt att ta sig förbi ett lågt försvar. Blackstad, vilket häng hon har. Men räddningen. Och då kan Örebro få ut den. Björnberg mot Roddar. Roddar vinner boll som hon så ofta gör. Inlägget är inte dumt. Och det är läge. Och det är räddning från mållinjen. Barrow, och det är Barron, givetvis. Bläckfisk, hon är överallt. Det är överallt. Det är målvakt ett tag. Bra, bra läs. Fin spelförståelse, men det är tryck nu för Hammarby. Och så är det skott. Det är ribban. Det är Wangerin som kommer till avslut. Ja, hon har förmåga att hitta de där möjligheterna. Och ger den i ryggen. Stänger den möjligheten att vända. Holmberg. Ska bollen komma in? Ja, den är så nära att titta fram och se det. Oj, vilken smäll! Det är en riktig pärla ifrån Emilie Göramo. Hammarby avgör i den 95:e minuten med en kanon. Ja, vilken träff. Jag pratar som Göramo inför att det ska ha passningskoniet. Hon som ska spela igenom laget, hon som ska läsa spelet. Det är inte pratat så mycket om den där högerdojan. Så oj, vilken träff hon fick. Halvvolley och smack säger det. Helt otagbart. Det är en oerhörd träff hon får. Och där är slut. Hammarby vinner premiären med 1-0. Och den som avgör, det är nyförvärvet Emilie Göramo. Ja, det är, vi tittar på spelarna, det är Hammarby som det satt hårt inne. De jobbade, jag tycker inte gnistrade om dem. De hade svårt att klara, skapa klara målchanser. Men de fortsatte